Bisfenol A används ju till största del, till 97% vid tillverkningen, man tillverkar två plaster. Och då binds den ihop så att den finns liksom inte kvar, det finns bara väldigt, väldigt små restmängder kvar. Så den största delen blir någonting annat. Och de två plasterna motsvarar kanske lite drygt 1% av all plastanvändning. Det man har diskuterat då, sen råder ju olika åsikter om det är farligt eller inte. Och om man tittar på, så har det varit i kontakt med livsmedel, så det är det som har liksom utretts då. Men fortfarande och enligt vår europeiska kemikaliemyndighet eller livsmedelsmyndighet då, så anser de inte att det är farligt med bisfenol A i kontakt med livsmedel, i livsmedelsförpackningar då. Om man tittar på livsmedelsmyndigheten, de har bedömt att de här studierna har inte den kvaliteten att man kan använda dem i riskbedömningssammanhang. Medan andra, exempel kemikalieinspektionen då, tycker man inte kan helt bortse från dem då. Så att det är lite, det är egentligen man har olika förhållningssätt till vetenskapliga studier. Och egentligen där som frågan, därför det finns det som en debatt kring bisfenol, är det farligt eller inte då? Det sker egentligen nu med lagstiftningen, det är egentligen att man håller på att utöka. Man ser på, det handlar mer om, vi tycker att vi har en väldigt bra lagstiftning. Vi har ju liksom världens strängaste kemikalielagstiftning och den tycker vi är väldigt bra. Och det är liksom, den har ju ganska nyligen börjat kommit liksom träda i kraft. Och det tar ju många år innan vi har liksom har gjort allt det vi ska. Den är väldigt bra och det man diskuterar nu det är egentligen om man ska lägga till ytterligare tester på det som kallas hormonstörande ämnen. Och det är ju, och det är viktigt, men det sker, det känns som att det sker liksom på ett seriöst sätt. Kommissionen håller på att titta på riktlinjer för testning och också vad det är ett hormonstörande ämne eller inte. Det finns ju alltid, liksom, industrin är ju väldigt utvecklingsbenägna och det finns ju egentligen, hela tiden så tittar man ju på liksom nya bättre processer, nya bättre kemikalier. Så att det är ju liksom någonting som ständigt pågår egentligen, det här utvecklingsarbetet, för att man vill bli bättre och bättre. Och just när det gäller bisfenol A så är det lite olika beroende på vad vi pratar om. Dels, jag menar, den är ju då till största delen en beståndsdel när vi bygger upp nya plaster, eller liksom plaster då. Och då kan man antingen titta på att tillverka samma plaster fast på ett annat sätt. Det är ju liksom en del att man kommer på andra monomerer för att tillverka de här plasterna. Och sen kan man också titta på andra plaster. Så, men sen så är det ju också frågan om det här, om det är farligt eller inte. Man vill ju samtidigt att ska du byta till något, ska du bara byta till något som är bättre. Både liksom hälsa, miljö och säkerhetssynpunkt då, så att man inte gör ett dåligt, något dåligt byte. Det är ju framförallt att lyssna på myndigheterna. Att när det händer, om det kommer medialarm och allting, så är det ju myndigheterna som har liksom kunskapen om frågorna som gör de här bedömningarna. Så att dels att lyssna på dem, men också att titta på, ställa krav kanske framförallt på importerade produkter som kommer utifrån Europa som inte har kanske lika insatt i den lagstiftning som vi har. Men också att följa upp de produkter som man importerar. Så även om du ställer krav så är det viktigt också att du följer upp som inköpare.